två gånger och regerande K1-mästare. Här har ni The Flying Gentleman, Remy von Jaski! Remy von Jaski, alltså två gånger K1-mästare, regerande K1-mästare. Han har varit i Tokyo Dome och vunnit två gånger. Imponerande. Ja, han är en bländande tekniker, precis som Rickard, fast han är längre, större, har mer rutin. Det här blir väldigt tufft för Rickard. Och han är en avslutare dessutom. Absolut. Han är känd för sina hopptekniker, hoppande knän. När Jörgen Krut, den store svensken, tvingades tacka nej på grund av sjukdom, så tvekade Rickard Nordstrand aldrig. Han tog matchen direkt mot Remy von Jaski. Ja, det är mycket tufft gjort. Vi önskar Rickard all lycka till i den här matchen. Det skiljer alltså 14 kilo mellan de två till fördel för holländaren. Och holländaren är dessutom 10 centimeter längre. Men holländaren ser väldigt spänd ut. Han vet att Rickard är en bra tekniker. Rickard ser lugn och fin ut i blicken. Absolut. Testar de varandra så där inledningsvis. Men han måste hålla garderingen som han gör hela tiden och vara konsekvent med sin gardering, för han är snabb. Han slår hårt, den här killen från Holland. Han måste vara snabb på benen, Rickard, och undvika att hamna i läge för von Jaski att utnyttja sina knän. Där kommer en hård höger. Rickard måste ligga på och träffa främre benet på von Jaski hela tiden om han ska ha en chans att klara det här. På så sätt störa honom. Absolut, det gäller att få upp... Vänster går in från Nordstrand. På huvudet på von Jaski. Ingen större effekt dock. Men vi får se, det gäller att sätta sig lite grann i respekt. Remy von Jaski, född Surinam. Men boendes i Holland och nederländsk medborgare. Mycket snygg hård rundspark av Rickard. Där kommer kom knät. För första gången i matchen kom det holländska knät. Tur att Rickard han undviker det där. Men nu tror jag att von Jaski börjar öka tempot för att få in sina knän. Man ser att det är rätt stor skillnad i både längre vikt på de här två killarna. Oerhört tufft. Här försöker Rickard med ett knä. Och då vet von Jaski att Rickard menar allvar. Han vill vinna. Men det är klart att för Rickard så är det också en stor upplevelse att möta en sån här stor champion. Så han vill ju visa sig från sin allra bästa sida och hoppas att han kommer loss här nu med sina tekniker. Här kommer ett knä, det stör holländaren. Hoppar in före, holländaren tar kommando. Sparkar med en rundspark låg. En kroppslag som sitter med vänstern på von Jaski. Det är en bra öppningsrond av Rickard Nordstrand. Ja, absolut. Man kan inte förvänta sig mer. Hård vänspark och ett höger knä. Han är tuff, ja, den här killen. Han har faktiskt också blockat von Jaskis knä, vilket är kanske förutsättningen för att lyckas med den här matchen. Ja, några av de här sponsorkuddarna som har kommit in i ringen. Ja, det är fotograferna som nästan klättrar in. De vill inte vara inne. Snyggt av Rickard. Där glömmer han av att det är K1-regler. Han är ju thai-boxare egentligen. Man får inte hålla fast i benet. Remy von Jaski blixtrar på. Rickard blockar upp. Och där är nära att det är en träff av von Jaski. Han hela tiden håller Nordstrand blicken. Snygg uppercut. En vänster-höger uppercut-kombination som är svår att slå. Och en uppercut till träffar av Rickard. Bra jobbat. Ja, det tycker jag är en mycket, mycket bra rond av Rickard. Nej, det är en otroligt bra rond. Var inte så blyg, det är en fantastisk rond av Rickard Nordstrand. Ja, det är det faktiskt. Det är det faktiskt. Det är en otrolig rond. Vi ska veta att det skiljer 14 kilo. Och den andra killen är alltså dubbel K1-mästare. Ja, det skiljer enormt mycket rutin på de här två killarna. Där ser vi en rond vänster som går in från Rickard och så blir han runt honom. Klassiskt thai-boxarmanér. En liten intressant iakttagelse. När Nordstrand slår sina slag mot huvudet, då vrider holländaren bort hela. Han försöker naturligtvis vrida bort kraften i slaget, men han tappar helt blicken över Nordstrand dessutom. Ja, och där ser vi en uppercut som går in från Nordstrand också. Oj, den har en fin uppercut som går in från Nordstrand. Nordstrand vandrar om den.
Ja, det tycker jag nog faktiskt. Han vann ronden. Känns så. Du är expert, jag känner så. Ja, jag gör det också. Jag tycker att det är mycket, mycket, mycket bra jobbat. Men jag tror nog att Remi kommer igång i den här ronden och börjar hoppa runt. Han hade nog trott på en annan resa. Istället för en dryg 100 kilo tung krut får han alltså en 90 kilo tung Nordstrand. Ja, och de fightas på olika sätt. Och så har han förberett sig inför en match mot krut. Haft sparring som påminnt om krut säkert. Och ställs han helt mot en annan motståndare. Så bra spark av Rickard. Återigen sparkar han perfekt. Låga sparkar, har suttit bra från Nordstrand. Viktigt att Rickard rör sig fint här nu. Applikat som träffar. Där ska han inte ligga. Här är han. Har han det för tur att domaren går in och bryter upp dem. Och i Afrika, det blir träffad i huvudet av en fruktansvärd spark. Och så fäller han honom! Han fäller den store Remi Bogdanski! Han jobbar fantastiskt bra tankesätt nu, Rickard. Med och blockar. Kroppssparkar! Och håller i. Och blir då avbruten i clinchen. Vilken enorm insats! Ja, det här gör han fantastiskt bra. Han går in med höger uppercut igen, blockerar för Remis knä och håller i. Kroppslag som sitter. Mycket bra, Rickard. Uppercut som sitter igen och nu börjar Remi komma igång med sina låga sparkar. Träffar Rickard Nordstrand på sitt bakre ben. Hela tiden har han blicken fäst mot sin holländske motståndare. Han träffar honom med kopiösa smällar. Försöker han med knä. Han tar för sig, han har fått självförtroende. Absolut. Det här är fighten i hans liv så långt. Rickard skriker man i Globen. Det jublas och stampar fötten. Försöker redan med en hög spark igen, men den blockeras nytt av Rickard. Som får ta emot en tung lårspark av Remi Bogdanski. Och fäller honom igen! Snyggt jobbat! Han har fällt honom igen! Och där har vi faktiskt ett mindre regelbrott där Rickard springer fram och får träff på Bogdanski som ligger ner. Bogdanski i golvet för andra gången i Globen. Oj, vilken mardröm för den holländske världsmästaren. Det är det poängavdrag på Nordstrand för att han gör just det regelbrottet som du sa. Det är helt rätt. Man ska hålla sig till reglerna. Det är inte schysst gjort. Det kan gå i bara farten där, men Bogdanski ser faktiskt lite tagen ut. Behöver tid att återhämta sig. Du har fått den tiden. Och holländaren vill inte ta emot touchclad. Jo, nej, ja. Men nu kommer Bogdanski inte spara på krutet. Det är något som är säkert. En ruskig träff med högersparken. Men Nordstrand är totalt hänsynslös och har ingen respekt för dubbel K1-mästaren. Ingen alls. Som är ute på en jätteresa i Globen. Men nu börjar Bogdanski sätta fart. Börjar trycka på med sparkar, drar in sin gard, täcker upp för höger uppercutten och där sitter knät. För första gången i matchen landar han ett jätteknä. Och nu är Rickard i trubbel alltså. Och nu åker han ut, nu kör han för fullt, nu är det ingen lekstuga längre. Ja, det här blir action och mycket spännande att se. Det är ett härligt driv i Rickard. Jag tror aldrig jag har sett honom så här laddad och så på bettet. Och nu jobbar man i hörnan. Titta på Mats Söderströms skåde. Kom igen, slå vänster, slå höger. Han måste ju sätta ihop flera slagkombinationer för att avsluta, Rickard. Det räcker inte med att sätta en spark i ett slag. Han måste fortsätta. Jobba in de slagen på ett bra sätt när han fått träff med en spark. Vi ser återigen här. Ska vi se om vi ser regelbrottet där, ja. Ja, det är inte snyggt. Ja, det är ett klart regelbrott. Ja, det är det. Man gör inte så. Jag tror att Bogdanski kommer att köra allt vad tyggen håller i tredje ronden. Ja, nu ska Nordstrand få betala för det där regelbrottet. Absolut. Och det är tredje och sista ronden i denna superfight. Tre ronder är en annan sak än att gå fem, det vet vi alla. Nu menar Bogdanski allvar. Det syns på honom, nu går han in och nu vet Nordstrand att nu är den här holländaren ute för att göra livet riktigt rejält jobbigt. Men han ser en stor vänster-höger kombination. Ja, det är en kaxig kille, Rickard. Han är snabb, Nordstrand, han lever på sin snabbhet. Och nu kommer knäna snart från Bogdanski. De brukar vara hårda och skoningslösa. Hårda sparkar och hårda slag från Bogdanski.
tempohöjning. Han försöker svara men blir träffad. De här slagen bara går ovanför garderingen. De tar inga poäng, men han måste vara aktivare. En rejäl högerkrok som sitter från Remy. Och dessutom skakar den om honom. En tempohöjning, och nu är det en annan holländare i ringen jämfört med tidigare. Det är en arg kille. Där sitter en uppercut från Rickard igen. Och det bästa har kommit boxningsmässigt från svensken. Ja, det har det faktiskt gjort. Ett knä från Bunjanski. Bunjanski ser lite trött ut faktiskt. Han pustar lite tungt. Ja. Han träffar en underbar höger. Och där sitter ett knä från Bunjanski. Blockerar en spark. Bra att Nordstrand hinner blockera sparkarna, ja, från holländaren. Mycket bra. Får ingen... Där får han ett par smällar som sitter. Får ingen riktig distans till holländaren som ligger och lägger sina 14 extra kilo på svensken nu. Snyggt kroppslag sitter från Bunjanski. En och en halv minut kvar av sista ronden. Rickard är märkbart trött, försöker fly undan. Han försöker få avstånd. Bunjanski lägger extra tryck nu på svenska. Kommer han åt med sina knän? Vi fruktar de holländska knäna. Ja, de är inte att leka med. Det är bra tryck i Bunjanskis knän. Men Bunjanski är märkbart tagen av de träffar som Rickard har fått in. Det syns klart och tydligt. Ja, när det gäller boxningen så står svensken för det bästa. Hittills har han faktiskt presterat mer i boxningen än vad Bunjanski har gjort. En minut kvar av denna superfight i Globen. Där ser vi att det är ett bra knä från Bunjanski. Och där sätter den. Och det är en riktigt bra träff. Det kommer efter att domarna gett signal. Här kan vi nästan säga att det är en väldigt tur att Rickards strandskydd flyger ut så han får vila sig från den. Den hade han inte klarat. Det är en halv minut kvar på sista ronden. Jag sätter Bunjanski i en vänsterkrok. Bra spark från Bunjanski. Och lägger hela tiden press på Nordstrand. Som hela ronden har fått ägna sig åt kontraattacker. Men här då, får han en pull? Matchen är holländaren om tull. Och det kommer knäna. Men han kommer inte åt. Och det är bara sekunder kvar av matchen. Ska Nordstrand få sista sparken? Sista slaget. Det är strax slut i Globen. Han rör sig väldigt bra, Rickard. Försöker hålla sig undan. Och där är matchen slut. Oj, vilken match. En fantastisk prestation av Rickard. Jag tror aldrig jag har sett honom så här taggad och vass. Hans internationella genombrott. Ja, det tror jag, för det här kommer ju sändas och många kommer att titta på honom och vilja ha honom med på stora tävlingar. Det är jag inte övertygad om. Här visar han ju flera gånger prov på sin taktiska briljans och skicklighet. Ja, det är en härlig kille Bunjanski som försöker. Bunjanski ser inte riktigt glad ut där borta. Missnöjd med matchen, tror jag. Han fick nog inte utdelning för det han ville. Han hade alltså holländaren nere i golvet tre gånger, Rickard Nordstrand. Ja. Ska vi höra vad domarna har kommit fram till i denna supermatch. Som verkligen var en supermatch. Ja, det var det verkligen. Men jag kan säga att det är tur för Rickards del att den här matchen inte var fem ronder. För han har haft betydligt svårare. Bunjanski la duktigt med tryck i sista ronden. Domarna har räknat. Oj, de har räknat länge på det här. Ja. Märkligt länge. En väldigt nära beslut alltså hos domarna. Med samtliga domarröster. Samtliga domarröster. Domarsiffrorna 29 mot 28. 29-28 och samtliga tre. Oj. Vinner Ray Bunjanski. Ja, han vinner med knappast möjliga marginal.